Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag så gör jag en lite speciell video, eller jag har gjort ett så här experiment förut och ni verkade uppskatta det sjukt mycket. Så idag så hade jag tänkt göra en jättedum grej. Jag ska nämligen bara äta godis i en vecka och jag vet att det är några andra youtubers som har gjort det här, men de misslyckades. Så jag hade tänkt att bevisa att det går bara att käka godis. Så nu har jag varit på mataffären, jag har köpt lite godis. Här har vi 300 kronor kostar det. Jag kan kolla på kvittot. Eller det kostar inte 300 exakt, det kostar 288,67 kronor. Vilket är, det är fan mycket och jag är ju godisförbud egentligen. Så alltså det är bara, jag är ju bossen över mitt godisförbud, så jag får ju käka godis om jag vill liksom. Och nu ska jag bara äta det en vecka, jag får ju dricka vad jag vill. Typ såhär mjölk och vatten, det är väl typ det jag dricker egentligen. Men ja, jag hoppas att jag klarar det här. Men glöm inte att lämna en like på den här videon nu. Når den här videon 5000 likes så kommer det någon mer sån här veckas utmaning. Ni får kommentera nedanför vad ni vill se för så här typer av veckans utmaningar. Eller vad fan säger man? När man håller på med en utmaning i en hel vecka och ska göra hela den i en vecka liksom. Så kommentera det nedanför. Lämna en like på den här videon nu. Prenumerera på mig också. Så kör vi igång med videon nu direkt. Innan den här videon börjar så vill jag bara rekommendera er att inte testa det här hemma. Det här gör jag på egen risk och det är väldigt dumt att göra. Men jag rekommenderar verkligen inte någon till att göra det här, då det kan vara farligt. Sluta vara så jobbig, jag måste visa upp mitt godis. Jag hade i alla fall tänkt att visa upp vad för godis jag har köpt. Här kan ni se. Ja, men tugga mig, det är liksom för att man måste ändå fräscha upp smaken lite. Vad är det här? Guld. Okej, ja, här är godiset. Gott och blandat, tutti frutti, Adios bilar, laktosfri mjölkchoklad, lite Snickers, det här är väl typ så här frukost. Ja, lunch har vi här, sportlunch. Jag kommer ju bara köpa mer godis, det här kommer inte räcka. Jag köpte typ ett halvt kilo godis i den här påsen också. Jag skulle få den. Ja, här är i alla fall mitt godis. Jag ska nog börja nu käka, vad fan ska jag käka? Jag är ju laktosintolerant, så egentligen så är ju inte choklad bra att käka liksom. Och så köpte jag såna här också, det här mår man ju typ illa av. Men det är mycket kalorier och så det är nice. Men jag ska börja käka mitt godis nu, jag kommer nog käka typ käka lite av det här godiset först. Och jag filmar lite då och då liksom. Och jag köpte någon jätteäcklig sån här också. Alltså någon jätteäcklig sån här. Eller den kanske är jättegod, jag vet inte, den ser lite obehaglig ut. Det är någon jävla, jag vet fan. Jag ska i alla fall börja käka mitt godis nu. Önskar mig lycka till. Jag glömde även säga vilken dag det var idag. Idag är det den 9 mars. Lördag den 9 mars. Som ni ser här. Så nu kör vi. En vecka. Nästa lördag för att käka riktig mat igen. Ska jag sätta mig och fortsätta äta mitt godis alltså. Fan, det enda farliga är. Alltså. Jag tycker inte om godis så mycket. Det är det som är nackdelen. Jag har legit suttit och käkat godis i över en timme nu. Alltså grejen, jag mår bra men det är bara fett jobbigt i min mun för det är så jävla. Ni vet när man har käkat för mycket godis. Jag tycker inte ens om godis, alltså det är så här fett dumt att göra. Men grejen, jag köpte såna polka, jag tror att de här kommer rädda mig för att de här är inte. Fast alltså, de är jävligt söta. Fan alltså, fan, det är så jävla äckligt godis. Jag har käkat upp typ hela den här påsen, i den här påsen. Jag kan kolla hur mycket gram jag köpte. Jag köpte fan 660 gram, alltså över ett halvt kilo. Jag har typ käkat typ, 400 gram. 400 gram, det är fan mycket alltså. För jag tror 100 gram godis är typ såhär 500-600 kalorier. Åh jävlar. Åh shit alltså, jag är fan nojig över det här. Jag kommer fan, jag förstör ju min hälsa så jävla mycket. Men nu så ska jag nog chilla lite. Dricka någonting, jag måste dricka. Jag är så jävla trött i munnen alltså. Jag är så här. När jag är så trött i munnen, hur fan menar jag då? Att jag är så här. Ja, så här konstig i munnen liksom. Jag ska dricka lite mjölk. För grejen, här får jag ändå i mig typ så här lite kolhydrater. Det får jag fan där också, men inte lika mycket socker, det är det. Det här är mycket mindre socker. Plus att det är nog skönt att dricka lite mjölk för att få i sig något annat än bara socker alltså. Nu är klockan så här 20:00 prick. Ja, jag pallar inte att visa klockan hela tiden alltså. Den 20:00, det är middagstid, det är dags för mig att käka lite mer godis. Jag är så jävla osugen på godis, men det jag tänker. Laktosfri mjölkchoklad, den tänker jag. Det här är inte min middag, det här är 500 kalorier. 551 kalorier.
Det här får fan bli min middag. Jävlar, fan jag hatar godis. Det är så jävla... Man kan typ käka två godisbitar, sen blir det för mycket alltså. Vi får se om det här är gott i alla fall. Laktosfri choklad. Det smakar som sån här, vad fan heter det? Så här jättebillig choklad alltså. Eller gör den, vad fan? Julklappschoklad. Nej, vad fan heter de här? Julkalenderschoklad. Ej, vad sjukt. Exakt som det. Den här var fan snur också. Den kostar ut såhär 30 spänn, den här lilla 100 grams chokladkakan. Sjukt alltså. Jag ligger och kollar på såhär Melodifestivalen. Det är så jävla tråkigt alltså. Så ligger jag och käkar min choklad. Den var typ god. Alltså det är inte så äcklig med grejen. Jag tycker inte om choklad heller så jättemycket. Alltså jag tycker inte om godis alls. Så jag har sagt det hela den här videon. Men ja. Men grejen jag gör det här bara för att bevisa att... att RMM har fel alltså. De säger att man inte kan klara sig i en vecka. Vilket man kan, eller? Fan, jag har ju 6 dagar kvar. Alltså det är mer än 6 dagar kvar. Men jag ska bara bevisa att de har fel. Och jag har skola också, så jag kommer ju behöva sitta och käka godis under, alltså i matsalen. Skolmatsalen kommer jag få sitta och käka godis typ. Ja, nu har jag precis kollat klart på Melodifestivalen. Jag tänkte gå och lägga mig. Klockan är 22.06. Jag ska lägga mig rätt tidigt bara för att... bara för att det är skönt att sova tidigt, för då kan man... det är typ, jag tycker att det är mycket skönare att somna tidigt och vakna tidigt än att somna sent och vakna sent. För jag är mycket mer produktiv på morgonen och så. Men jag håller på att säga Melodifestivalen, så jävla tråkigt. Alltså, jag fattar inte vad som har hänt med det här programmet. För jättemånga år sedan var det svinbra, men nu... nej, det är fan katastrofalt dåligt alltså. Men jag mår bra, jag är inte hungrig. Jo, alltså, jag hade kunnat käka, jag har bara käkat en sak idag. Och det var i morse käkade jag pasta med köttbullar. Annars har jag inte ätit någonting annat med hela dagen. Så jag har inte käkat liksom. Men alltså, jag är inte så hungrig, jag har klarat mig på godis. Jag käkar min chokladkaka. Eller, vad fan heter det? Mjölkchoklad, vad fan? Chokladkaka? Nej, vad fan? Ja, vad fan heter den? Den som jag visade in, den här laktosfria skiten. Jag har käkat den i alla fall. Och så käkar jag lite mer från min godispåse. Såhär, plockgodis. Lite lakrits. Jag tror att jag måste hitta något annat godis. För jag är redan tröttnat på de här smakerna som jag redan käkar. För grejen är, när jag väl käkar godis, då kan jag käka typ såhär. Ja, men jag käkar några bitar och sen slutar jag. Men jag vill inte rekommendera någon till att testa det här. Det här är jättedumt att göra. Men jag gör det bara för att jag är lite dum. Klockan är 09.50. Jag mår fett bra, så jag är hungrig som fan. Men när man är hungrig idag med sin lilla godispåse. Det här är fan helt knökfull med godis. Det är när vi ska käka en frukost. Det kanske blir en typ så här Snickers. Det är laktos i den här, men fan, det står på finska. Och jag hoppas verkligen att jag kan käka det här, alltså utan att få ont i magen. Om jag får ont i magen, då är det fan, då är det katastrofalt. Ska jag bara käka den här konstiga laktosfria chokladen? Nej. Ja, jag har i alla fall sovit just nu. Jag har klarat mig rätt bra, alltså jag är inte... alltså jag är inte i världens behov av att käka, men det hade inte suttit fel att käka heller liksom. Och det här är typ det matigaste man kan käka tror jag. Alltså jo. Jo, det är 100% det matigaste man kan käka. Bara hålla tummarna att inte gilla laktos där. Det är lunchtid nu, klockan är 13.22. Ja, ni ser det där. Jag ska käka lite lunch. Lite gott och blandat. Jag käkade lite nappar också innan där. Och fy fan vad äckligt det var. Alltså, det här är också... det är så jävla äckligt. Och det har gått knappt en dag liksom. Men... det är bara keep going strong eller vad fan man nu säger liksom. Men jag ska fortsätta käka mitt godis. Jag ska nog ut och fota nu också med min syster. Och jag har fett dålig, vad heter det? Jag får så jävla dålig. Så fort jag käkar godis så blir min katastrofal. Katastrofal. Katastrof. Ja, den blir jätteful, min ny i alla fall. Så ja. Vad ska du göra, Miles? Vänd dit då. Det får vi kamera. Miles face room. Är det, ta bort. Ja, klockan är 17.23 nu. Det är dags för mig att käka lite middag. Jag börjar känna mig hungrig liksom. Mjölk. Lite nappar. Snickers. Och en sportlunch. Fy fan alltså. Fast det är ändå mycket kalorier. Hela det här totalt är cirka 1000 kalorier. Det är fan mycket alltså. Men det är inte så att jag blir mätt på det. Och jag vill ha så här
Jag tycker inte att det är så gott heller. Det hade varit jävligt nice om det fanns något godis som inte var så jävla sött typ. Men det finns ju inte, det finns bara sött godis. Men jag ska fortsätta käka det här. Och många kommer undra om mitt nagellack, men jag tycker att det är fint alltså. Okej, eftersom att alla ska käka så här riktig middag här, så får jag väl käka den här. Det var inte det vi gjorde i middag. Nice middag alltså, fy fan. Nu har det gått ungefär en dag sedan jag började med den här godisexperimentet när jag bara käkar godis. Och grejen är, jag klarade mig rätt bra. Jag skulle absolut inte säga att jag är lika hungrig som jag var när jag bara drack vatten. Utan, alltså jag har ju ändå fått i mig kalorier och så liksom. Dock så är det jävligt jobbigt för att det bara är sött. Och jag tycker inte om så jättemycket sött. Eller alltså, det blir lite för mycket. Och finns det bara söta saker. Klockan är 19:21. Ja, det har gått fan mer än en dag alltså. Imorgon tror jag kommer bli lite tuffare. Då ska jag vara i skolan och typ såhär käka godis, mat, såhär lunch i skolan, i skolmatsalen. Kul. Nej, fy fan, jag måste planera vad jag ska ta med för godis dit också och grejer. Ja, nej, det var inte jätte... Oh, jag kom på, de har ju fan såhär godispizzor och grejer som man kan köpa. Då kanske jag får den här känslan att det är sånt jätteäckligt. Jag ska fortsätta skriva lite på mitt gymnasiearbete nu. Och sen kommer jag uppdatera er om jag börjar må lite sämre eller om jag mår bättre. Eller hur jag mår liksom. Okej, nu ska jag ge en liten uppdatering. Det här är första natten, klockan är... Jag vaknade nu mitt i natten här, 04:38. Jag mår så jävla dåligt alltså. Jag vaknar upp med världens huvudvärk. Jag mår jätteilla, jag vet inte vad jag ska göra. Jag fattar ingenting, mun känns såhär skitkonstigt också. Även fast jag borstade tänderna typ såhär 5 gånger igår, så känns det i mun så här. Jag har ju bara fått i mig sött liksom, så den är inte van vid det tror jag. Ja, jag mår jättedåligt i alla fall. Nu ska jag väl... Jag vet inte vad jag ska göra alltså. Jag har försökt sova flera gånger också, men det går inte. Jag ska sätta på någon sån här lugn musik så kanske jag somnar, för jag måste sova lite längre. Men jag ger inte upp. Det här är... Ja, det är svårt. Redan efter en dag så är det svårt alltså. Men vad ska jag ge upp för? Så ja, jag ska försöka sova nu i alla fall. Och det är jättejobbigt att ha den jävla blixten i ögonen också. Okej, god morgon. Den här natten var fan rätt så jobbig. Klockan är 07:47. Jag har fett ont i halsen. Det är den största nackdelen som jag har märkt. Och att det var svårt att sova i natt. Jag mått lite illa och så. Men nu så ska jag bege mig till skolan. Jag måste fan köpa lite nytt godis. För det enda godiset jag har kvar i en påse. Det här är fan sjukt alltså. Det är det här. Jag har 2 kexchoklad, en sportlunch, en mars, en daim. Nej, vad fan heter de? Snickers, polkagrisar som var jätteäckliga. Ja, tuggummi. Det är väl typ det jag har kvar alltså. Så jag måste köpa lite nytt godis. Jag funderar på att ta med typ någon sportlunch, en Snickers och sen gott godis till skolan. Inte för att det finns jättemycket gott godis att välja på, men ja, jag ska kolla det innan jag... När jag åker till skolan, för jag måste fan ha nytt. För det här klarar jag mig absolut inte på alltså. Ja, jag är i skolan nu, klockan är 10:55. Här har vi min lunch. Kul, här har vi era lunch. Och här är fan min lunch. Fy fan. Nej, jag köpte lite mer godis. Jag köpte de här och allt vad det jag köpte alltså. Jag köpte ännu mer, nej. Jag köpte bara gott och blandat. Och det här ska jag käka till lunch. Nice. Vi gör så här. Fy fan, jag vill dö alltså. Ja, jag har äntligen slutat skolan. Jag har kommit hem, jag uppgraderade mitt godis lite. Jag köpte lite mer. Man kan lysa här i så kan ni få se vad jag köpte. Klockan är 14:16 för er som undrar. Jag köpte lite kolnappar. Eller vad fan heter de här? Kolabilar och lite lösgodis och så här remmar och snören och vad fan det nu heter. Alltså,
Inte jättemycket, men det är bara för att jag inte är så jävla sugen på godis. Men nu så ska jag sätta mig och kolla lite på Uppdrag granskning, för det programmet är fan roligt alltså. Det är skitbra, eller inte roligt, men det är så här bra alltså, man lär sig fett mycket och man får reda på massa så här fakta som man inte hade någon aning om, så det är skitkul. Men jag ska käka mitt godis. Jag har sjukt ont i halsen, men annars mår jag bra alltså. Såja, nu har det gått över en, två dagar. 20.05 är klockan. Fy fan, jag mår skit, helt ärligt alltså. Ni kan ju bara se mina mörka ögon under mörka ringar under ögonen. Alltså min hjärna fungerar inte, jag börjar känna mig sjuk, snuvig, ont i halsen. Alltså jag förstår varför RMM tyckte att det här var jobbigt, men jag ger inte upp så enkelt. Ska käka lite middag nu. Jävlar, dåligt jag filmar. Ja, här har vi min middag. Reese's. Snören. Det här är liksom pasta typ. Och ett glas mjölk. Det är min middag. Och jag ser inte fram emot det. Men nu är det bara 5 dagar kvar. Så jävlar, vi är taggade på de här 5 dagarna. Så bara efter de här så kommer jag käka världens bästa måltid tror jag. Min kropp mår ju fan jättedåligt. Jag känner mig så här svag i hela kroppen. Det här är jobbigare än vattenexperimentet som jag gjorde när jag bara drack vatten i 3 dagar. Så lämna en like för den här videon. Så lämna en like för att jag käkar godis varje dag för er skull. Bara för att bevisa att RMM fila. Okej, god morgon. Ni kanske hör på min röst nu hur jävla dåligt jag mår alltså. Min hals är katastrofalt dålig. Alltså ja, 06 46 i klockan. Ja. Men ni får se. Ja, där. Jag alltså jag har aldrig mått så här dåligt. Jag brukar aldrig vara sjuk heller. Och nu är jag fan sjuk alltså. Så ja, men jag är lite räddare. Man får ju dricka vad man vill. Så jag ska dricka lite te nu. Här. Så hoppas jag att min hals blir bättre. För jag kan klara mig med en förkylning, men ont i halsen är fan inte nice. Och sen fortsätter jag käka socker. Det utvecklar ju bara halsont liksom. Men det borde fan, det borde fan lösa upp sig under dagen liksom. Så nu ska jag koka mitt te. Sen efter det så ska jag käka lite mer, vad heter det? Käka lite mer godis. Och ja, jag ska bara få in lite te och sen uppdatera er om typ någon timme om hur jag mår liksom. För jag har ändå ingen stress med att käka godis nu på morgonen. Okej, jag gick och la mig 2 timmar efter att jag drack mitt te. Så nu är klockan, den är, vad är klockan Siri? Den är 08.58. Där har ni, 08.58. Och jag är fortfarande jävligt sjuk alltså. Det här är fan inte nice. Men nu ska jag käka frukost, sportlunch får det bli. För jag är så jävla hungrig. Men det måste vara på grund av det här som jag är sjuk. Alltså på grund av att jag bara käkar godis. Och det här är dag 3. Och det här är inte nice. Men det jag tänker, snart har jag kommit halvvägs. Och när jag kommit halvvägs, då kommer lika långt som RMM har gjort. För de går vi för fan upp efter 3 eller 4 dagar. Jag vet inte fan alltså, men jag ska klara längre än dem. Jag skiter det, även hur sjuk jag blir, hur mycket halsflux jag än får eller vad som helst alltså, jag ska klara det längre, även fast jag hatar godis. Men jag vill ändå passa på att säga så här att det är fan starkt gjort av RMM som har klarat. Inte hela, men de klarade några dagar och det är fan starkt. För alltså, jag testar inte det här själva, men det är jobbigare än vad man tror. Jag tänkte så här, alltså så jobbigt kommer det inte vara, jag får ändå i mig någonting liksom. Men bara få i sig socker hela tiden, det är fan inte nice alltså. Det är så jävla obehagligt. Så är en liten uppdatering. Nu har det gått 3 dagar exakt. Eller jag vet inte om det är exakt. Jag minns fan inte vilken tid det började. Men jag mår fan jättedåligt. Jag sitter och käkar gott och blandat. Och de här Toms Ferrari Cola. De här är jätteäckliga. Det här är min favoritgodis egentligen. Om jag väl ska käka godis, vilket jag inte gör. Men de har blivit så jävla äckliga. Jag har jätteont i halsen fortfarande. Jag vet inte ifall ni hör det på min röst. Alltså jag mår bra, men jag fan, alltså jag känner fan att jag är sjuk alltså, så det är fan mindre bra.
Det är jättejobbigt. Men jag är snart klar. 3 dagar. Ja, snart är det klart alltså. Ja, klockan är nu 19.10 och... 19.10 och jag mår så jävla dåligt. Alltså min mage, jag har sånt magknip. Jag har jätteont i halsen, jag vet inte vad fan. Alltså min mage håller på, alltså den kniper sönder, jag vet inte vad jag ska göra alltså. Det är skitjobbigt. Jag har haft såhär ont i typ 5 minuter. Jag trodde att det skulle gå över, men det har det inte gjort. Jag vet inte, alltså jag behöver fan, alltså det var mycket bättre att dricka vatten. Det är ju hellre vattenutmaning i veckan alltså. Oh, vad dåligt jag mår. Testa inte det här hemma. Det är svårare än vad man tror. Alltså jag tänkte också att det skulle vara jätteenkelt när jag fick, alltså när jag såg RMM göra det, tänkte jag så här, fan vilka pajasen som bara ger upp alltså. Men de är fan, ja, det är jobbigt alltså. Det är fan jobbigare än vad man tror. Det är mycket jobbigare än vad man tror. Första 2 dagarna var helt okej, men den här dagen, den här är fan brutal alltså. Igår var jobbig också, men det var inte så här jobbig. Det här är fan... Det här är bland det värsta jag gjort alltså. På länge. Jag har gjort sjukare saker eller dummare saker. Men det här är bland det värsta jag gjort på länge alltså. Okej, god morgon. Dag 4 blir det här tror jag. Eller dag 5. Jag vet inte fan alltså. Jag började i lördags i alla fall. Jag vaknade jättetidigt i morse igen. Det var klockan 4 på morgonen. Nu är klockan så här mycket. Hej Siri, vad är klockan? Jag tror inte att jag förstår. Hej Siri, vad är klockan? Den är 07.55. Ja, jag vaknade klockan 4. Jag kunde inte andas typ alltså. Jag var helt snuvig i näsan och jätteont i halsen, vilket jag fortfarande har. Jag är ju, alltså jag har ju blivit förkyld och vad fan heter det? Inte i halsen. Och det måste vara på grund av det här, för jag har ju fan inte fått i mig någon näring alls. Men idag är det en ny dag. Idag ska jag fortsätta käka mitt jävla godis. Jag vill inte alltså. Jag vill verkligen inte. Men ja, vad ska man göra liksom? För jag tror inte att det kan vara bra för mig heller att käka godis. Alltså när jag är så pass vad heter det? Jag kan se hur det ser ut i min soptunna förresten. Alltså nu har jag ju käkat godis lite överallt. Men här ser ni min soptunna. Det är allt möjligt lirare. Men alltså jag tror inte att det kan vara bra att käka så mycket godis när man är sjuk också alltså. Det är bara sämre. Ifall man har ont i halsen så ska man ju absolut inte käka så här sött liksom. Så ja. Jag vill inte alltså. Jag mår så fucking dåligt alltså. Men jag, nu fick jag ändå lite energi på morgonen. Men mitt humör går upp och ner också. Det går, alltså jag kan inte vara på samma energinivå hela tiden liksom. Ibland så är jag jättepigg, ibland så är jag jättehängig. Och nu är jag mest hängig eftersom att jag är sjuk. Men ja, frukost får väl bli en mars. Jag är fan slut på godis också, vilket är jävligt jobbigt. Jag vet det, jag köpte godis för 500 spänn totalt. Och jag trodde inte att det skulle kosta så här mycket för att göra den här utmaningen. Men man måste ju ha godis liksom. Så jag måste fylla på lite. Jag fyller ju på varje dag, för jag tar varje dag som det kommer nu. Ja, jag är i skolan nu, ska käka min frukost. Japp. Och vanligt för att bli. Och vatten. Jag mår så jävla dåligt. Men vad ska man göra liksom? Alltså, jag vet inte ifall ni ser på mig hur dåligt jag mår alltså. Det här är bland det värsta jag gjort i hela mitt liv. Alltså helt ärligt. Och min hud har blivit jättedålig också här i pannan och grejen. Så nej, det är fan inte nice det här. Och idag är det onsdag den 13 mars. Ni som inte tror mig. Ja, onsdag 13 mars. Fy fan alltså. Fy fan, har det gått typ såhär 4 dagar exakt. Eller jag tror, jag minns inte vilken tid jag började med. Klockan är 16.42 i alla fall. Om det har gått 4 dagar så har jag fan slagit RMM. Det är nice. Ni får steppa upp ert game lite nästa gång ni ska göra någon sån här utmaning RMM. På riktigt alltså. Så, oj jävlar, min mage. Nej men så svårt är det inte. Eller det är svårt men. Jag fick fett mycket energi nu när jag fick reda på att det har gått 4 dagar. Imorgon så har jag fan 2 dagar kvar. Om jag klarar imorgon. Jag måste ju tänka på min hälsa också. Men jag ska inte ge upp än.
Och om det verkligen krisar imorgon så kanske jag ger upp. Det får vi se då liksom. Men nu sitter jag fortfarande och käkar min gott och blandat. Jag käkar inte upp den i skolan. Käkar lite mer sån här, för jag hade några kvar. För man tröttnar så jävla mycket på de här Ferrari-bilarna. Alltså jag vet fan, jag hinner inte tänka heller. Jag sitter och dricker vatten. Jag har nässpray, Lypsyl. Det är liksom, det är det jag lever på. Godis, nässpray, Lypsyl och vatten. Och lite mjölk, typ. Okej, sådär, jag insåg att jag hade typ slut på godis. Jag köpte lite nytt, jag köpte Tutti Frutti, en japp med lite nötter och sen en mörk choklad. För jag tror att den mörka chokladen, det är lite bättre för hälsan alltså. Inte för att det är så bra för hälsan det heller, men jag tror att det är bättre att käka mörk choklad. Eller jag har läst om det, att det är bättre att käka mörk choklad än ljus choklad. Klockan är typ så här 18.30 eller 19 eller någonting. Jag är inte så mycket på för att den ligger i fickan. Jag har ingenstans att lägga det här, så jag går med de här i handen alltså. För att min ficka är knarkfull när jag lägger in kameran. Men jag är på väg hem nu, ska käka upp det här som middag. Eller jag tror fan, jag kanske är nöjd med den här mörka chokladen. Klockan är nu 21. Oh jävlar. 21.12. Jag vet inte ifall ni såg det. Fan, sätter man på mobil, fan. Där. 21.13. Jag tänkte faktiskt lägga mig och sova, för jag mår så jävla dåligt alltså. Jag köpte lite nytt godis också, för jag åkte med pappa till affären, så jag köpte såna här. Men grejen är, jag tycker inte om godis så mycket, men jag tycker om Gibby Sandwich. De här var fan goda alltså. Shoutout Candy People. Sponsra mig. Nej, jag tycker inte om godis så mycket, men alltså, de här var goda. Det här var över min förväntan, om jag ska vara helt ärlig alltså. Men jag tänkte lägga mig och sova nu. Jag hoppas att jag kommer inte vara bättre imorgon, för jag har ju fan käkat godis på idag också. Så jag kommer ju absolut, eller kanske om jag har tur, om Gud är med mig liksom, så kommer jag vara bättre imorgon. Men jag tror fan inte det. För det här är fan, det här är katastrof. Alltså jag har ju ingen näring i min kropp. Jag har bara socker. Jag tror jag säkert gått ner i vikt. Jag har fått jättedålig hy. Det är massa dåliga effekter. Jag blev sjuk också. God morgon. Jag mår fortfarande riktigt dåligt. Klockan 8. Oj fan. 8.15, 8.14. Ska käka lite frukost i de här. Fan, jag mår jättedåligt fortfarande. Jag mår inte bättre än igår, men jag mår inte sämre. Men jag mår typ likadant som igår. Det är fan. Alltså om jag säger att jag brukar må på kanske en skala 9 av 10. Eller 10 av 10, så mår jag kanske på en skala 3 av 10 nu. Alltså det här är fan, det är nästan som ni hade halsfluss. Alltså det här är brutalt. Alltså, min hals är helt svullen också. Ifall ni ser det här. Men ja. Jag ska käka min frukost, kolla på Paradise Hotel, och sen be mig till skolan. Och det är torsdag idag, så snart är det 5 dagar avklarade. Right. Tjena allihopa. Välkommen tillbaka till Elliot video. Eller vlogg snarare. Och ja, Elliot, vad äter du för någonting då? Snälla. Frukost. Snälla, kan jag gå? Jävlar alltså. Tack. Väldigt gott alltså. Ja, nej, men just nu så sitter vi på religionen och gör typ ingenting. Han sitter och äter sin lilla frukost. Mitt humör går så här hela tiden. Ja, det är jag ganska svag. Jag känner ingen blir så här. Det där måste ju vara så jävla. Men öppna inte. Får se. Så är då tydligen hans lunch. Det är sponsrat. Ja, men good luck bro. Jag sitter i skolan och ska käka lite lunch. Alla andra sitter och käkar riktig mat. Och jag har käkat japp. Tutti frutti, fy fan riktigt alltså. Jag mår jättedåligt. Dricker vatten. Inte alls nice alltså, på riktigt. Det är så jävla äckligt. Och mitt humör, det går verkligen såhär upp och ner hela tiden. Alltså, så fort jag käkar godis, då går det upp igen. Men så fort, alltså, några minuter senare, då går det rakt ner, vilket är svinjobbigt. Okej, jag är hemma från skolan nu. Klockan är 13.14. Ja, 13.14. Jag mår jättedåligt alltså. På riktigt, jag tror aldrig jag mått så här dåligt i hela mitt liv. Eller jo, det har jag visst gjort. Men alltså, jag mår så sämst som jag har gjort under hela den här godisdieten. Eller vad fan man ska kalla det. Jag ska kolla lite YouTube nu och sen får vi se ifall jag mår bättre. Jag sitter fortfarande och käkar fucking choklad. Jag fattar inte hur jag ens pallar. Jag mår så fucking dåligt. Alltså, det är helt sjukt hur dåligt jag mår. Men jag ska försöka
käka lite mer av den här mörka chokladen. Mörk choklad är fett äckligt också. Men det är inte lika så här sött som annan godis tycker jag. Så därför käkar jag det här hellre än annat godis. Men jag uppdaterar er om jag mår bättre eller sämre lite senare på dagen. För som det ser ut just nu så mår jag fan katastrofalt dåligt. Jag vet inte om jag kan fortsätta med den här jävla utmaningen. Det här är det dummaste jag gjort i hela mitt liv tror jag. Och grejen är, jag känner ingen smak heller. Jag har blivit så sjuk så att jag inte har någon smak. Jag känner typ så här salt, sött och bäst. Det här är bäst och salt typ. Klockan är 15:28 nu. Då om typ så här en timme har det gått 5 dagar sedan jag började med den här skiten. Och det här är fan, det är bland det värsta jag har gjort i hela mitt liv. Jag mår verkligen katastrof. Mitt humör går så här. Jag är sjuk. Och jag har lite tråkiga nyheter. Jag kommer vara tvungen att avsluta den här videon nu eftersom att jag måste prioritera min hälsa. Jag trodde verkligen inte att det skulle vara så här svårt när jag började med det här. Jag tänkte så, det är ju bara godis. Alltså, även fast jag inte är värsta fan att ha godis så tänkte jag inte att det skulle vara så svårt liksom. Men kommentera gärna nedanför ifall ni vill att jag ska göra någon annan sån här video. Med någon annan 24 timmars utmaning eller en veckas utmaning. Alltså vad som helst. Kommentera det nedanför. Kommentera så här videoidéer. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att lämna en like. Prenumerera på mig. Kommentera någonting så ses vi i nästa video.